Nummer 22 som heter Fritz Kaj. En vallack efter hiphop med ett rent fullblodsmöte. Född hos Gunilla och ägd av Gunilla Lynghed med 162 centimeter. Och det är ju en häst visad i fint skick, en ädelhäst. Ganska välutvecklad och ganska välproportionerad. Den har fått ganska mycket fullblod av sig, vilket är naturligt om en fullblodsmamma. Det var väl syftet att använda fullblod, att det skulle följa med, och det har du gjort här. Uttrycksfullt, vackert huvud, lite lågt ansatt hals, lite präglad av fullblod i sin halsansättning. Hög manke, sluttande kors, något brant i sin bok också något från fullblodssidan. Även de här hovarna ser man oftare på fullblod än vad man gör på varmblod. Den har stora klappa. Runda framhovar, och det här kommer från fullbloden, och det har ingen betydelse funktionellt, men det är en beskrivning av hästen. Energisk skritt som kunde vara större, en energisk trav som kunde vara mer aktiv bak. Den här vägvinnande galopp som är präglad av fullbloden, den är lite strömlinjeformad när den galopperar, vägvinnande, kunde även där vara mer aktiv bak. Jag har fått 8 för typ, 7 för huvudhalskål, 8 för extremiteter, 7 för skritt, 6 för trav och 7 för galopp. Ger 43 poäng. I hoppningen har den en gurrit, den är spänstig. Dock är den särad i sina framvändningsformer och hoppar inte riktigt igenom innebörden. Den landar lite jämfota. Temperament använt intryck samarbetsvillig, dock spänd inför hoppningen. Den får poäng 7, 44 poäng.